Hej hej! Jag vet att många tycker att det är svårt det här med fördelning av kvarlåtenskap när det finns saker som komplicerar det hela. Alltså att fördela kvarlåtenskap i enlighet med arvsordningen kanske inte är jätteknepigt. Men om vi ska blanda in bröstarvinges så kallade laglottsskydd, testamente och basbeloppsregeln, makes basbeloppsregel eller sambos basbeloppsregel, då blir det lite krångligare. Och det är också den mest avancerade problemlösningen som vi kan, kanske mina kurser i alla fall, tänka oss vad gäller det här med successionsrätten. Därför tänkte jag att jag skulle visa med en övningsuppgift som jag då ska prata igenom hur man tillämpar det här med basbeloppsregel och laglottsskydd när det finns ett testamente när någon som är i ett äktenskap avlider och dessutom har barn. Jag jobbar hemma idag om ni undrar varför jag inte ritar någonting. Jag brukar rita på whiteboard och filma och sådär och det hade varit jättebra att göra det här men jag har inte tillgång till det idag. Så vi får ta det för vad det är helt enkelt. Det är så här att Lotta och Sven, de är gifta med varandra. De har inga gemensamma barn, men Lotta har ett barn, Nils, med en tidigare partner. Det här är då så kallat särkullbarn. Det har vi pratat om tidigare. Lotta gillar varken sin make eller sitt barn och har därför skrivit ett testamente som innebär att hela hennes kvarlåtenskap ska gå till organisationen Läkare utan gränser. När Lotta dör och testamentet blir känt blir dock både Sven och Lottas barn arga. De menar båda att de har rätt till delar av Lottas kvarlåtenskap. Hjälp Sven och Lottas barn Nils reda ut vad som gäller. Vi vet följande om makarnas egendom vid tidpunkten för Lottas död. Vi vet att, och nu kommer lite begrepp här som jag inte kommer prata så jättemycket om här, för det har jag pratat om tidigare. Men vi vet att Lotta har så kallad enskild egendom motsvarande ett värde av 2 miljoner kronor och att hon har så kallad giftorättsgods motsvarande ett värde av 50 000 kronor. Vi vet att Sven inte har någon enskild egendom och att han har giftorättsgods motsvarande 50 000 kronor. Kraftigt förenklade siffror här förstår ni ju såklart. Så här enkelt ser det inte ut i verkligheten, men vi utgår från det nu. Så, när jag tar mig an en sådan här uppgift, då skulle jag börja fundera på vad är det läsaren, den jag redogör för, behöver veta för att förstå min slutsats sen. Och så skulle jag kort gå igenom de här delarna lite teoretiskt innan jag liksom praktiskt tillämpar dem. Det första man behöver veta det är att när någon avlider som lever i ett äktenskap, då avslutas äktenskapet enligt 1.5 äktenskapsbalk. Det här pratar jag också mer om i andra delar. Och vi vet också enligt 9.1 äktenskapsbalk att då ska man göra, som huvudregel ska man, när ett äktenskap upplöses, så ska man göra en bodelning. Så vi behöver alltså göra en bodelning. Och i bodelningen så ska då enligt 10.1 äktenskapsbalk giftorättsgodset ingå, inte den så kallade enskilda egendomen. Vad som är enskilt och vad som är giftorättsgods framgår av 7 kapitlet, första respektive andra paragraferna, äktenskapsbalk. Det behöver vi då egentligen inte tänka så jättemycket på för att i vår uppgift så var det redan uträknat vad som var enskilt respektive giftorättsgods. Det vi behöver göra det är att man ska summera respektive makes giftorättsgods. Det har vi också fått för oss här i uppgiften ju att det är 50 000 som vardera har. Sen ska man lägga samman och dela lika, den så kallade likadelningsprincipen. Det har vi 11.3 äktenskapsbalk. Många paragrafer och kapitel hit och dit, det här pratar jag om i separata delar. Har man jobbat mycket med det här så kommer de här delarna komma ganska snabbt när man väl börjar redogöra för det. De är ganska logisk följd i lagtexten. Så, vad gör vi då? Jo, vi börjar med att göra bodelningen enligt de här olika stegen. Vi har Lottas summa av hennes GG och vi har Svens. Vi räknar samman, det blir 100 000 tillsammans ju, enkelt. Och så delar vi likadelningsprincipen 50 000 var. Jätteenkelt i det här fallet för det blev ju exakt som de hade innan, men så gör vi den här gången. Så Lotta och Sven ska vid bodelningen då erhålla egendom till ett värde av 50 000 kronor.
Lottas totala kvarlåtenskap, den är viktig. Vi får inte glömma Lottas enskilda egendom, för när vi ska fördela kvarlåtenskapen så måste vi räkna in den. Lottas del i bodelningen är 50 000 kronor, men hon har ju också sin så kallade enskilda egendom som inte var med i bodelningen, men som ju är hennes egendom och alltså utgör del i hennes kvarlåtenskap som också ska fördelas då. Så vi får summera då hennes del i bodelningen plus hennes enskilda egendom, det vill säga 2 miljoner plus 50 000. 2 miljoner 50 000 kronor. Det är alltså Lottas totala kvarlåtenskap vid tillfället för hennes död. Svens totala egendom kommer också vara intressant, så vi räknar samman den också. Han hade ju ingen enskild egendom, så vi har ingenting att plussa. Vi har 0 kronor att plussa ihop med hans del i bodelningen som var 50 000. Så Svens totala egendom vid Lottas tidpunkten för Lottas död är alltså 50 000 kronor. Och så även efter bodelningen. Ja, sen kommer då lite sånt här generellt teoretiskt genomgång igen, att när en person avlider så ska kvarlåtenskapen fördelas enligt arvsordningen, och den har vi i andra kapitlet ärvdabalken. Och så skriver jag lite om att det finns olika arvsgrupper och att i den första arvsgruppen och det första rummet, alltså den första delen av den första arvsgruppen, det här pratar jag också om i separata delar, så har vi barn. Barn är, precis som alla andra i rakt nedstigande led från den avlidne, så kallade bröstarvingar. Och barn finns då i första gruppen och barn har rätt att ta arv först enligt arvsordningen. Så då kan man ju tänka sig att Nils, som är Lottas bröstarvinge, alltså finns i första arvsgruppen eller första arvsklassen beroende på vad vi väljer för begrepp, första rummet, att Nils då skulle ha hela kvarlåtenskapen, alltså 2 miljoner 50 000 kronor. Så enkelt är det inte. Efterlevande make har också rätt att ta arv enligt tredje kapitlet, första paragrafen, första stycket, EB, alltså ärvdabalk. Jag har kanske glömt att skriva, nej det har jag skrivit där, ärvdabalk. Och då är det så här att om Nils hade varit Lottas och Svens gemensamma barn, så hade Sven haft rätt till kvarlåtenskapen enligt 3.1. Man har alltså som efterlevande make rätt att ta arv enligt 3.1. Men, och nu kommer det ytterligare en sån här liten knick då som gör att det blir lite svårare. Den här rätten, den gäller inte framför så kallat särkullbarns arvsrätt. Det framgår också av 3.1. Vi tittar på 3.1 kanske. Var arvlåtaren gift ska kvarlåtenskapen tillfalla den efterlevande maken? Ja, arvlåtaren var ju gift och då ska med, alltså arvlåtaren är Lotta och var gift med Sven. Sven ska ju då få arvet här. Men däremot så har vi då den här andra meningen här som handlar om särkullbarn. Efterlämna arvlåtaren om bröstarvingen som inte är den efterlevande makens bröstarvinge. Ja, i det här fallet Nils ju, eller hur? Det gäller dock makens rätt till kvarlåtenskap endast om denna arvingen avstått från sin rätt. Så om Nils säger, jag behöver ingenting nu utan tar du det Sven så länge, så får Sven behålla det. Alltså Sven som är den efterlevande maken. Men annars har alltså Nils laglig rätt att innan Sven får någonting ta kvarlåtenskap. I enlighet med det så kallade i enlighet med 3.1. Hade då Nils varit Svens och Lottas gemensamma barn så hade det varit en annan sak. För då hade Nils fått vänta på sin del och fått det som så kallat efterarv. Det här pratade jag också om tidigare och har också haft uppe här i tidigare övningsuppgifter. Okej, så då skulle man ju kunna tänka sig att saken var löst fortfarande då, alltså att Nils ska få 2 miljoner 50 000 kronor. Men, nej, varför ska livet vara så enkelt? Vi har ju ett testamente också. Testamentet säger ju att all kvarlåtenskap ska gå till Läkare utan gränser. Läkare utan gränser blir i det här fallet någonting som vi kallar för universell testamentstagare. Som har rätt till antingen en angiven del av kvarlåtenskapen. Det kan vara så att Lotta hade skrivit Läkare utan gränser ska ha 50%. Då skulle de få 50%. Eller hela, som i det här fallet. Då är de så kallad universell testamentstagare. Ja,
Är det då så enkelt att Läkare Utan Gränser får allt? Och Sven och Nils, jag ska hålla koll på alla namnen här, blir lottlösa? Nej, så är det inte heller faktiskt. För nu kommer det här med laglottsskydd och basbeloppsregel. Laglottsskyddet, om vi börjar där, det har vi i 7, oj, nu blir det inte alls bra. Sjunde, nej, hallå. Nej, det blir inte alls bra. Sjunde kapitlet, första paragrafen. Vi får helt enkelt bara stå ut med att det här inte gick så himla bra för mig. Nej, det gick inte alls bra. Vi ger upp det. Sjunde kapitlet, första paragrafen. Där har vi bröstarvingens så kallade laglottsskydd. Och det är egentligen en väldigt enkel paragraf. Det står att bröstarvinge har rätt till hälften av sin så kallade arvslott. Arvslott, det är någonting som någon får när man fördelar kvarlåtenskap. Om ingenting, om det bara hade varit Lotta och Lottas barn, Nils, då hade Nils fått allting och det fanns inget testamente eller så. Då skulle Nils fått hela kvarlåtenskapen. Då hade hela kvarlåtenskapen varit Nils arvslott. Arvslotten är alltså det som man får om det inte är massa annat som komplicerar saker. Laglott, det är hälften av det. Så hälften av det som en bröstarvinge egentligen har rätt till, det har den också laglig rätt till. Det här kan man inte bli av med på annat sätt än att man dödar den som är död. Så om Nils, Lottas bröstarvinge, har dödat, uppsåtligen dödat Lotta, då kommer Nils inte ha någon laglottsskydd. Men annars har Nils så kallat laglottsskydd. Och då skulle man kunna tänka sig att Nils då ska ha hälften och den andra hälften kallar vi för disponibel kvot. Det är det som den avlidne får disponera. Disponibel. Disponera betyder att man själv får bestämma över via sitt testamente i det här fallet. Så då skulle man kunna tänka sig att hälften av 2 050 000, det vill säga 1 025 000, skulle gå till Nils i form av hans laglottsskydd och den andra hälften som alltså utgör Lottas disponibla kvot, 1 025 000, skulle tillfalla den universella testamentstagaren Läkare Utan Gränser. Det är inte så enkelt heller, även om det nu inte verkar så himla enkelt längre. Utan det finns ytterligare en sak vi måste ta i beaktning och det är den så kallade basbeloppsregeln. Enligt 3.1 ärvdabalk, ska vi se om jag har den kvar här nu då. Den kan jag hitta till lite snabbare utan att scrolla för mycket. Andra 3.1, andra stycket. Den efterlevande maken har alltid rätt att ur kvarlåtenskapen efter den avlidne maken, så långt kvarlåtenskapen räcker, få egendom till så stort värde att den tillsammans med egendomen som den efterlevande maken erhöll vid bodelningen, som alltså var 50 000 kronor, och den makens enskilda egendom, som alltså var 0 kronor, motsvarar 4 gånger det prisbasbelopp som bla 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 gäller vid tiden för dödsfallet. Prisbasbelopp, det är ett belopp som fastställs varje år som används i många olika sammanhang. I det här fallet så används det på så sätt att man ska multiplicera prisbasbeloppet med 4 för att få ut en summa. Den summan ska efterlevande make ha rätt att behålla när man har gjort bodelningen och fördelat kvarlåtenskapen. Tillsammans, alltså den här summan, ska utgöras då av den makens enskilda egendom, som i det här fallet var 0 kronor, plus den makens del i bodelningen som var 50 000 kronor. 50 000 kronor har Nils totalt sett. Det ska, för att han inte ska ha rätt att plocka egendom ur Lottas kvarlåtenskap, uppgå till 4 prisbasbelopp. Och ett prisbasbelopp är 2020 som vi är i nu. 47 300 kronor. Måste man kunna det exakt? Nej. Om ni avrundar det uppåt till 50 000 så är det väl helt okej. Då får ni lite annan uträkning. Men det förklarar för mig bara hur ni tänker i så fall. Men 47 300 är det. Multiplicerar man 47 300 med 4 så får vi 189 200 kronor. 189 200 kronor är det som efterlevande make har rätt att behålla om det finns egendom vid om det finns någon kvarlåtenskap. Och vi vet att
Sven har 50 000. Det fick han ju som sin del i bodelningen. Han hade ju ingen enskild egendom, så annars hade vi börjat plussa på det här också. Men han har 50 000. Så då tar vi 189 200 minus 50 000. 139 200 kronor har Sven enligt det så kallade stora basbeloppsregeln. Det finns en lilla basbeloppsregel också som gäller vid samboförhållanden. Men den stora basbeloppsregeln har Sven rätt att behålla då. Alltså han har rätt att plocka 139 200 kronor ur Lottas kvarlåtenskap innan arvet fördelas. Så, då har vi redogjort för allting vi behöver för att kunna redogöra för själva slutsatsen av det här. Fördelningen av Lottas kvarlåtenskap blir enligt följande. Sven får enligt precis det vi pratade om här nu då enligt den stora basbeloppsregeln 139 200 kronor. Efter detta så återstår då 2 050 000 som var Lottas totala kvarlåtenskap minus 139 200 kronor. Alltså 1 910 800 kronor. Detta är Lottas kvarlåtenskap efter Sven har plockat de delar han har rätt till enligt den stora basbeloppsregeln. Nils har enligt vad vi har pratat om tidigare rätt till sin laglott, det vill säga hälften av arvslotten. Arvslotten som hade utgjort hela kvarlåtenskapen efter basbeloppsregeln. I vårt fall alltså 1 910 800 kronor genom två. 955 400 kronor. Det har Nils rätt till som sin laglott. Den andra, den återstående hälften kallar vi för disponibel kvot, alltså 955 400 kronor. Och den får Lotta fördela i enlighet med sitt testamente. I det här fallet till den universella testamentstagaren Läkare utan gränser som får 955 400 kronor. Ja, inte det enklaste och inte baskunskap. Men någonting som man behöver kunna för den absolut mest avancerade problemlösningen vad gäller successionsrätt. I alla fall i mina kurser. Hur det är i andras kurser, det lägger jag mig inte i så himla mycket. Bra! Basbeloppsregeln, laglottsskyddet. Om man tränar på det så kommer det sitta. Bra, tack, hej!